välkomna till Känslans verkstad och till mig. Idag så ska jag lära er hur man sätter ihop två saker med varandra och hur man lagar. Om ni har jobbat med lera tidigare och ni inte riktigt håller med mig i vad jag säger, så är det så här att alla keramiker gör olika. Men jag tar till mitt försvar att jag har haft tusentals nybörjare som jag har sett jobba med lera. Och av det har jag byggt upp en bas av kunskap som jag nu här vill berätta för er. Och jag tänker lära er de bästa tipsen som jag då har sett fungerar genom åren. För att riktigt förstå hur det här fungerar när man sätter ihop två saker så behöver man veta lite vad som händer på den mikroskopiska nivån när det gäller keramik. Och då är det så här att de stenpartiklarna som är basen till leran, de är inte som runda kulor utan de är som skivor kan man säga. Och de skivorna, de ligger som i ett bibliotek nära varandra eller långt ifrån varandra beroende på hur mycket vatten där är i leran. Så en torr lera, då ligger de här skivorna nära varandra. Med lite vatten emellan så är det lite mellanrum. Med mycket vatten emellan så att leran är geggig och mjuk så är det större mellanrum. Och är det riktigt geggigt då är det så att skivorna ligger huller om buller. Och det är väldigt bra att veta därför att när man sätter ihop två stycken bitar med varandra och där är bra med vatten emellan så att det är mellanrum mellan skivorna och man har två sådana bitar och när man sätter ihop två sådana bra konsistensleror då är det så att den skivan där har chans att gå in emellan det rummet och mellan det och mellan det och så knäpper de ihop som en dragkedja. Och allting när man sätter ihop lera då måste man fundera över hur nära varandra är de här skivorna. Vad kan jag göra för att hjälpa till så att det knäpper ihop? Många fel som görs i keramiken är att man har rätt så hård lera. Man gör kulor och man gör detaljer. Och då är det inte så mycket mellanrum mellan. Och så har man en sak till. Och så sätter man ihop dem. Och de knäpper aldrig ihop riktigt. Men den första timmen så ser det faktiskt ut som de är ihopknäppta. För de ligger nära varandra, de är nästan ihopknäppta. Men efterhand som det torkar och krymper så krymper det ihop och så släpper det. Så, bland keramiker så råder det förvirring och delade meningar om när man bäst använder slickes och när det räcker med bara vatten. När man sätter ihop saker. Och om du lyssnar här nu när jag berättar så kommer du att förstå lite när jag anser att det är bäst att ha slickes och vatten. När man ska jobba lite mer kreativt med leran då vill man ju dekorera leran. Och de här två sakerna här visar ju saker som är ditsatta på leran. Öronen, nosen, huvudet, vingarna och baken är lerbitar som är ditsatta i efterhand. Och då har jag ett tricks för hur jag gör med det. Här har vi en läderhård bakgrund och det betyder att den har stått ute i rumsvärme i 1-2 timmar och då har vattnet avdunstat ifrån den. Så den är hårdare och den är faktiskt så pass hård så att för att
kunna sätta dit någonting så måste jag faktiskt bearbeta den här leran så att den öppnar upp sig och får mer mellanrum mellan sina partiklar. Och det gör jag genom att ta någon form av rispa. Och jag har hittat den här lökhållar-attiraljen och den har väldigt många taggar och det går fortare att göra rispningar med den. Och jag rispar ordentligt. Så tips, om du har en sån här så är det inte bara några rispor som du ska göra. Har du inte hittat någon med många taggar så får du se till att rispa ordentligt på alla håll och kanter. Och gärna lite djupt in. På det här så sätter jag sedan slickes. Och slickes är en lervälling. Och jag sätter på tjockt. Så. Och nu är det så att den här lervällingen, den har kaotiskt mellan sina lerpartiklar och det är en enda oordning. Och det är extra vattnet som är här. Det går nu in i den torra leran och öppnar upp mellan lerskivorna kan man säga. Låt säga att det här är ett öra av något slag. Jag personligen vill inte forma örat vid sidan om, utan jag vill först sätta dit lerbiten på grunden så att den sitter ordentligt. Den här lerbiten, den är kladdig, där är mycket vatten i den, så där är långt mellan varje partikel. Den sätter jag fast genom att skruva och vicka lite och jag känner när den har fastnat. När den här nu är säkert på plats, då börjar jag forma den. Men jag är noggrann med att låta basen här vara tjock. Nu ska ju detta örat inte se så tjockt ut. Så ytterkanten tunnar jag av lite. Och då är det ingen som egentligen vet att det är så jättetjockt. Mer än om man känner. Då känner man att basen är tjock. Det här örat kommer inte att trilla av. Om jag däremot ska sätta fast ett öra på den här biten som faktiskt är mjuk och bra, då räcker det med att jag tar vatten. För den har redan så pass mycket vatten mellan sina partiklar och det har den här biten också, så att man behöver inte ta den här extra slickisen. Och sen sätter jag dit den och jag gör en liten vickande rörelse så här och trycker den in mot leran. Och sen formar jag den. På detta viset så äventyrar man inte att den ska trilla av. Den sitter säkert fast här. Det finns ett tillfälle till när man ofta sätter ihop två saker. Och det är när man har kavlat en bit och formen på det kavlade inte riktigt motsvarar det man hade tänkt sig. Här har jag en kavlad bit. Den här har jag kavlat ut ifrån en limpa lerbit. Och då blir den ju avlång. Vill man då ha en rund bit, då fixar man till det lätt genom att flytta på lite lerbitar och genom skära och flytta. Och då ska jag visa hur jag gör och hur jag visar andra. Jag
skär så här. Den här biten. Den vill jag lägga här. Och då, nu är det så här att den här har hårdnat sig lite. Så jag får faktiskt ta lite välling. Där. Och jag tar även välling på denna biten. Den här biten, den lägger jag där. Och jag låter den inte läggas kloss emot. Utan jag låter den ta ett steg upp på. Så aldrig kloss emot utan ett steg upp. Som jag har gjort här. Och här så tvingar jag leran ut. Den övre leran ska tvingas ut över den undre leran. Där. Och sen så drar jag med fingrarna hårt på detta. Så att den valken som blir av att det ligger lite omlott, det plattar till sig. Sen så vill jag flytta den här biten och den lägger jag kanske här. Och om då denna hade varit lite mjukare lera så räcker det med att man tar vatten så här och lägger den ett steg upp, tvingar leran ut så här och plattar till det. På baksidan kommer det då att se ut så här. Och det är bara till att om man tvunget vill dölja det här så tar man lite mjuklera. Så nu kommer vi in på mjuklerans fördelar. När man ska dölja någonting som inte ser bra ut eller när man ska tjocka till någonting som har blivit lite för tunt så är mjuklera det man ska använda sig av. Och mjuklera, det är lera som är mjukare än den leran som man brukar använda. Den är lite så att den kladdar och den biter ifrån sig. Den här mjukleran, den tillverkar man genom att ta sin vanliga lera och vatten på fingertopparna och massera eller tugga på den här leran som jag brukar kalla det för. Och här får man faktiskt lov att vara våldsam så att man verkligen trycker in i botten på lerbiten. Gör inte det in i handen för att när den blir så kladdig som den ska vara så sitter allt fast inne i handen. Utan försök hålla den ute på fingertopparna. Den här mjukleran är helt otroligt bra att ha som hjälpmedel till när man bygger. Och just i det här fallet, jag har vänt på leran och sett att det finns ju märken efter den här ihopsättningen som jag gjorde. Då tar jag mjuklera och så drar jag den. Så här, lite som när man sparklar. Sätt den inte som ett plåster så att du plattar till den och sen sätter den över så. Gör man det som ett plåster så är väldigt stor risk att här under blir det en luftbubbla. Och då kommer den här att skjutas iväg inne i ugnen. Och det har jag sett hända några gånger. Utan se det mer som ett spackel som man drar dit. Och sen så tar man och gör lite så här. Och där har vi lite bitar. Så bara tar man och gör så. Där. Mjuklera är bra till många saker. Här är det till exempel lite tunnare än på den här biten. Då kan man dra lite extra mjuklera där och lägga på. Så när du sätter dit en bit lera så gör gärna en klump som du sätter dit. Men ibland är det så här att man känner sig frestad att sätta dit en platt bit ovanpå leran. För att man vill ha som
att det ser ut som en etikett på något vis. Och den här platta biten, den lever verkligen farligt. Därför att under den så kan det lätt bli luftbubblor om man inte verkligen plaskar på vått. Så att det våta får, och jag ska ta lite vatten här. Det här är en lite mjukare bit lera. Och det här är en liten hårdare bit lera. Men nu har båda två fått extra på sig. Och så sätter jag dit den här. Och ser verkligen till så att det inte blir någon luftbubbla under. Så att jag behöver inte trycka speciellt hårt. Så här kan man göra med någonting som inte är bärande utan bara som en dekoration. Och nu när jag ändå har det här uppe så berättar jag också gärna all den här slickisen och slickesleran som är runt omkring som faktiskt ser jätteful ut. För att få bort det så kan man använda sig av en pensel. Och då har jag gärna en pensel med lite stelare borst. Och den tar jag och penslar runt. Och här tar jag och tar bort. Så om du av någon anledning behöver sätta dit en större bit ovanpå en annan, så var väldigt noga med att ta ordentligt med vått under och verkligen trycka så att du är säker på att luften går ut på sidorna och inte ligger under. I keramikvärlden så finns det nästan ingenting som sticker ut långt ifrån sin keramiksak. Och med det menar jag att om man har en kropp av något slag som behöver en arm, så aldrig att man låter den armen sticka ut på det här viset. För det är som att be om att den blir avslagen. Så i keramikvärlden så kan man välja då antingen att lägga den här armen mot kroppen. Ska vi se om jag flyttar på den. Och så tar vi lite vått. Där. Om man har en arm så ska den inte sticka ut, utan man låter den ligga mot kroppen eller att den håller i på något vis så att vi har armbågen där. Och om man vill ha en gren på ett träd till exempel. Nu fuskar jag lite med ditsättningen, för det här är ju bara, det här ska ju inte behållas. Så den här grenen, precis som armen, den kan inte sticka ut så långt om den inte är väldigt grov. Så jag skulle säga att om man vill ha någonting som sticker ut så ska den vara en grov sak. Så aldrig någonting fint som går ut långt. Alltså att vara någonting tunt. Om ni vill ha någonting som är ändå som sticker ut en bit. Till exempel öron, nosar, piggar på en igelkott. Så gör de trubbiga så att där inte är något tunt som sticker ut. Vingarna på den här fågeln är trubbiga och svansen är trubbig och den är rätt så tjock också. Här har vi ju en näbb som är mycket mindre, men den sticker inte ut så långt. Den är nära kroppen. Här är ytterligare
ytterligare ett exempel på när man sätter dit en lerbit först. En lite mjukare lerbit och sen formar man den på plats. Och när man formar den på plats kan det vara läge att använda sig av något hjälpmedel, en spetsig pinne eller något annat keramikverktyg. Ibland är det ju så att fingrarna de är för trubbiga så de inte riktigt lyder när det kommer till småpill. Men vänta med detaljerna tills lerbiten är på plats och har sin form ordentligt. När man har gjort en mugg eller en skål eller liknande så är det väldigt snyggt att inte bara låta botten vara rakt ner så här, utan kanten här uppe och botten här nere är det som gör hur proffsigt någonting ser ut. Och jag skulle ju rekommendera att man tar en fotring. Och nu gör jag det lite snabbt och slarvigt här. Den här ringen, den sätter jag på så här. Och såklart gör jag det med rispning. Eftersom detta är en lite hårdare lera. Och slickes. Och på den här biten så tar jag bara vanligt vatten. Jag doppade ner den i min vattenbunke. Och så sätter jag fast den så här. Och jag där trycker till den. Och det är då det går ihop. Just nu så ser det inte snyggt ut. Men jag har satt dit leran på ett tryggt och säkert sätt. Och när den bara har torkat till sig lite så ska jag forma den så att den ser riktigt vacker ut. Det finns även ett sätt till att göra en rolig, snygg fot. Och det är att göra tassar. Och så tar jag bort det här för att visa tassarna. Och genom det så ser ni också hur lätt det är att sudda när man har gjort någonting som man inte är nöjd med. Man sätter 3 tassar, inte 4. Det är som pinnstolarna som har 3 ben. Så fort någonting har 4 ben så är det så stor risk att den blir ojämn så att det wobblar. Och nu våtar jag de här kulorna. Och här finns det redan vått som är ifrån när jag satte dit ringen. Jag kollar in så att det är lika långt mellan varje där. Och man kan se om man kan flytta om de har blivit lite fel. Och så ser jag till så att den verkligen sitter där. Och när den verkligen sitter där, då börjar jag jobba med dem så att de ser fina ut. Så att jag till exempel kan göra en böjning ut på dem. Just ja. Här skulle jag faktiskt rekommendera att man låter leran som är över dra sig en bit in över den andra leran. Det är för att se till så att den verkligen sätter sig där. Man knäpper in den ordentligt. Det som ser ojämnt och fult ut nu, det kommer jag att rätta till sen med mjuklera så att det ser snyggt ut. Och så har vi en tass där och en tass där. När jag nu sätter ner den så sackar den. Därför att leran är så mjuk. Och man kan då för att hjälpa sin lersak göra en liten kudde som man sätter det hela på. Så att den kommer upp en bit. Och nu
sätter fötterna sig sådär. När man nu ska göra sina detaljer, då har man satt dit alla lersaker som man hade tänkt sig. Allting är på plats. Och det får gärna ha hunnit stelna till sig lite. Så på en timme här nu, om jag lämnar den i luften, så har den stelnat till sig. Och då är det faktiskt 1000 gånger enklare att göra detaljer. När jag nu ska göra de här rispningarna, så blir det liksom som sår i det som jag har skurit. Och om en timme så blir det inte det. Vill man ha den stående lite så här, så som sagt, något stöd under till. Om man gör muggar till exempel och vill ha ett handtag, så ska vi se, brukar jag göra så här, att jag gör en mask. Och den masken formar jag till ett sorts frågetecken. Och den här är lite lösare lera faktiskt. Och den ska sättas fast enligt konstens regler. Och nu överdriver jag ju området som den här ska vara fast på. För att jag kanske vill bestämma mig, inte direkt vad den ska vara. Och då börjar jag med att sätta den övre delen. Och jag knäpper ut den lerbiten där. Och sen sätter jag den nedre biten där. Och så knäpper jag ut den. Och när de nu är på plats, så kan jag sen forma så att det passar min hand. När du har satt dit handtag, så tänk på att det krymper 10%. Så att när du testar med din hand hur det känns, så låt det vara lite extra utrymme. Så att den inte blir för vid, det här handtaget. Jag är medveten om att inte alla tycker om att arbeta så grovt som jag gör. Utan man vill göra det mer fin detaljigt. Och att klafsa på leran så som jag gör kanske inte alls passar. Och den här är då ett exempel på en lite annan stil än vad jag säger här. Då är det så att de här, just den här, har ringar och pluttar på sig. Ringarna har stelnat sig lite. Och pluttarna är också stelnade. För att de är en detalj som till exempel en knapp. Vet jag att det är många som tycker om att göra. Och här har jag gjort en knapp. Och den här knappen, den vill man inte ska bli förstörd när man sätter dit den. Och håller man då på att trycka och ha sig, blir det ju tokigt. När jag sätter fast en detalj som är lite mer delikat, så att jag inte vill ta så hårt i den och trycka, så ser man till så att man har slickes ordentligt. Och här har vi knappen, och på baksidan av den tar vi också slickes. Och när jag sätter fast den, så försöker jag tryckskruva, vicka den fram och tillbaka några gånger. Så mycket som jag vågar. Och den slickesen som har då blivit överflödigt runt om, den tar jag bort med penseln. Och jag kan också
ta bort med fingret. Det beror på lite hur nära man kan gå. När jag gör mina privata saker så tycker jag om att tänja på gränserna och vara lite vild med bitar som har olika torrhetsgrad. Och det här berget som berättar om minnen från mitt favoritställe i Spanien är gjort av torra bitar och supermjuka bitar. Och det är inte helt lätt därför att det är olika krympbeteende på jättevåt lera och på torr lera. Och det ser man här i sprickorna. Så vad jag har gjort, det är att jag har tagit bitar som varit nästan torra. Och jag har rivit sönder de bitarna. Och sen så klistrat ihop dem lite våldsamt. Och när jag sätter ihop lite torrare bitar så räcker det inte bara med att ta på lite slickers och rispa. Utan jag behöver även ha en mjuklera, riktigt mjuklera, så att den är mjuk ungefär som potatismos. Och det här sätter jag som ett kitt ungefär. Och från början så ser det fult ut, men efteråt, efter att det har torkat sig lite, då börjar jag göra detaljer och sätta dit saker. Kanske vill jag sätta dit en mask. Kanske ska den masken bli en trappa av något slag. Så kan man hitta på och jobba. Jag kan rekommendera det till er som har jobbat länge med lera och som tycker om att experimentera. Men tänk på vad det är du har att göra med de här partiklarna. De behöver verkligen knäppa ihop sig med varandra, för annars så håller det inte i bränningarna. Så när man jobbar med lera och är lite mer eller mindre våldsam och kreativ så händer det saker. När det börjar torka och man har kanske varit lite våldsam, helt plötsligt så har man fått en spricka. Och det kanske är på ett ställe där man inte har tryckt den tillräckligt. I den här sprickan skulle jag rekommendera att du, eftersom nu har det blivit hårdare, se till så att det verkligen blir uppluckrat. Se till så att det verkligen kommer in ordentligt med mjuklera i. Och försök trycka ihop det så här. Och om en stund så kanske en halvtimme eller sådär, så kommer man kanske behöva lägga till lite mjuklera ovanpå den här sprickan. Det är en litet tricks som jag vill visa här, där man också använder sig av ditsättning av bitarna. Här har jag en kopp som har lite valvbågar som gör att det ser ut som någon form av växt. Och då är det ju inte så här att den är gjord med ett valv så här med streck på, utan vad den är gjord av är en vanlig mask som man sätter på så här. Och den ska ju sättas på enligt konstens regler. Och här sätter jag vatten, för nu har den här biten blivit lite våtare och jag sätter vatten där. Och så sätter jag den biten och jag trycker till den så att jag känner att den verkligen sitter där. Och här där den är på insidan här tar jag och drar
leran in. Det gör att från detta hållet här så ser det inte ut som att det är ett tillägg av leran, men det ser det ut på det här hållet. Och i detta fallet här så är det draget mönster. Och tänk på att om man väljer att dra det här mönstret om en halvtimme när leran har torkat sig lite, så får man inte de här fnuttarna som gärna blir. Detta är också bra till om man har gjort en figur. Och den figuren ska ha kläder av något slag, en kjol. Då är det volangerna på kjolen här. Så att här nerifrån så ser det ut som att det är ett tillägg av ett överlagt, men det är bara en mask egentligen. Och för er som då vill arbeta med lera hemma enligt den hjälpen som jag ger, tänk på att stödja mig i de här kurserna. Därför att för att kunna överleva med Känslans verkstad så behöver jag er hjälp och ert stöd genom att ni tar subscribe och att ni bidrar med någon form av kurskostnad på Patreon. Klicka gärna in på Patreon och se vad där står. Tack så mycket för att ni tittade och tack för förtroendet att jag får lov att lära er saker och ting. Hoppas du får nytta av det här. Hejdå!